Hello, det här är PNK igen och yes. Vi fortsätter drömmen och vad vi har kvar utav vår boosterbox just nu är 6 till Evolution Packs. Tänkte vi förhoppningsvis få dem. Vi har en Charizard kvar. Jag tycker vi sandwichar en Charizard med 2 Blastoise till slutet. Sen slutet blir Boom, Venusaur, Raichu och den. Okej, let's go. Förhoppningsvis blir det något nice. Let's go. Boom. Ska vi se. Alright. Har ni kod? Om jag bara kan ställa in där. Swam. Enjoy. Ska vi se, det har 5 eller var 3 till 2. Får vi se vad som händer. Ska bara se så vi har nice fokus på den här. Det borde gå. Okej. Vi har Magikarp, Dark Energy, Vulpix, Nidoran, Ponyta, Devolution Spray, Pokédex, Porygon, Reversed Clefairy. Okej, intressant. Och sen har vi vår rare, vilket är... Really? Jag trodde att vi hade dragit dem, eller jag tror jag sa att vi hade dragit de bästa versionerna utav Venusaur och Blastoise. Jag menar, vi fick mega Blastoise, full art. Vi fick bara den vanliga mega Venusaur förut, men nu har vi Venusaur i full art. Oh my god. Okej, det fattas bara Charizard nu, så har vi dragit hela trion i en boosterbox. I och för sig är det inte den jag är ute efter, men jag hade inte klagat om jag fick den. Vilket fall som helst, vi slivar den direkt. Oh my god. Första packet efter. Ur ett Venusaur-pack till och med. Det var väl lite trevligt. Hej ha, Pikachu. Vi vill inte kolla på den. Ska vi se, bom. Let's go. Pikachu. Att bero på. Let's go Pikachu. Jag ser verkligen fram emot det spelet. Och ska förmodligen få det på release. Och vem vet. Jag kanske till och med spelar in grejer med det spelet. Det hade varit intressant. Kanske. I alla fall vi har Caterpie, Diglett, Voltorb, Pidgeot Spirit Link, Metapod, Secret Rare, Imakunis, Doduo. Sen våran rare. Ooh, eller säger inte rare, men våran reverse. Mystic Determination. Jag tror inte vi fick den som reverse. I alla fall. Och våran rare är Dewgong. Let's go. Okej. Vilket fall som helst. Vänta. Okej, nej. Såg ut som att kodkortet först var... Vad heter det? Åt fel håll. Ska vi se. Jag började tänka det. Så det låg rätt. Här i alla fall koden. Boom. Enjoy. Så gör vi det underbara tricket. Let's go. Vi har matchup. Growlithe. Water Energy, Magnemite, Charmander, Hello, Haunter, Blastoise Spirit Link, Mystic Determination, vanlig, Reverse Ghastly. Ju mer jag ser de här reverses börjar jag gilla dem lite mer, men jag tror kanske att elden just tycker jag inte ser så jättebra ut kanske. Men de andra färgerna ser väldigt intressant ut. Och sen våran rare är Electrode. Okej. Vi har 3 pack kvar so far. Så Blastoise. K
Kom igen nu. Kom igen, Blastoise. Du kan tillföra det jag vill ha. Let's go. Yes, kort tryck. Bam. Vi har Voltorb, Fire Energy, Vulpix, Tangela, Matchup, Energy Retrieval, Nidorino, Double Coreless Energy. Ooh, Reverse Dewgong. Jag vet inte om jag har fått den innan. Den ser i alla fall finare ut än den vanliga. och våran rare blir Beedrill. Okej. Charizard pack. Finns Charizarden i Charizarden? Jag kommer inte ihåg vad vi... Det hade varit coolt om vi hade fått Blastoisen från Blastoise eftersom vi fick Venusaur från Venusaur. Så det hade bara varit mer än passande just nu att få Charizard från här. Vilket som helst. Här har ni kodkort. Och sen gör vi våra special. Let's go. Grousey, Caterpie, Gastly, Diglett, oj. Charmander, Super Potion, Charmeleon, nice. Venusaur Spirit Link. Ooh, Reverse Magmar. Är den rare? Nej, det är den inte. Men den är nice. Och våran rare är Farfetch'd. Okej. Sista packet. Kom igen. Blastoise, my boy. Let's go, dude. You can do it. Vi vill sprida bra karma här nu på sista packet. Det vill säga att vi ger bort det här, den här koden också. Bam, enjoy. Vi ger till folket för att få saker också. Det lät fel när man tar det på det sättet. Som det enda anledningen till att man ger saker grejer. Men blablabla. Nidoran. Growlithe. Rattata. Electabuzz. Magikarp. Poliwhirl. Revive. Slowbro Spirit Ring. One Reverse blir... Ooh, Reversed Metal Energy. Jag gillar energin faktiskt. I reverse. Alla energi i reverse är nice oftast. Och vår rare och avslut blir... Ooh, nice. Vi får Raichu. Jag tror inte vi fick den förut. Varför kommer jag inte ihåg det här? Jag tror inte det i alla fall, men damn. Vilket kort att avsluta på ändå. Kolla den blänken. Oh, nice. Raichu. Sweet. Det hjälpte att ge bort koden. For sure. Den här ska vi också ta och sliva direkt. In you go. Okej. Ja, det var hela den här boosterboxen i alla fall. Tyvärr fick vi inte Charizard. Kan visa dem här till den. Secret Rare fick vi. De här fick vi som rares. Men jag misstänkte att det skulle eventuellt bli så. Så jag har köpt lite fler boosters. I hopp om att kunna eventuellt få den. Och de borde komma när som helst. Och då kommer jag ta och spela in det så mycket som möjligt. Eller så, jag kommer också spela in det. Jag vet inte vad jag säger längre. I alla fall, vi har vår reverse. Dewgong, Gastly, Mystic Determination, Clefairy. Sen våra icke... våra fina puls ändå. På sexpack är jag ändå ganska nöjd. Vi har vår Raichu. Damn, son. Sist men inte minst våran bam, Mega Venusaur EX Full Art. Sweet. Okej. Det här var allt med den här gången. Tills vidare får ni ha det bättre än bäst och så ses vi i ett annat avsnitt. Ha det bra. Hej.